genom honom gör du allting nytt idag och då han kommer åter i härlighet. Därför vill vi nu med dina flokna i alla tider och överallt och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn, tillbedja och lovsjunga. Din död förkunnar vi här,
Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud vår far, vi firar inför dig åminnelsen av hans lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Hans upptagande i din härlighet, där han som vår överste präst alltid lever och ber för oss. Som en ren offergåva ställer vi fram inför dig hans fullkomliga och eviga offer. Helga oss och hela din kyrka som vid pingsten. Låt din heliga ande allt mer uppfylla oss och leda oss. Led oss med hela sanningen. Och hjälp oss att ge vidare till andra av allt det goda du ger oss, till jordens alla ändar. Och bered oss för ditt eviga rike, där vi ska dela det heligas arv i ljuset. Med jungfrun Maria, med dina profeter, apostlar och martyrer, förenade med dem väntar vi din älskade sons återkomst i härlighet. Genom honom, med honom och i honom tillkommer dig, Gud Fader allsmäktig, i den helige Andes enhet, all ära och härlighet, från evighet till evighet. Amen. I väntan på att få se dig ansikte mot ansikte ber vi med hela din kyrka. Fader vår som är i himlen, helgat varde ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja så som i himlen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fast en många, en enda kropp. Vi alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid, glädje och gemenskap för er alla.